energi som ingen annan. Jag kan aldrig tröttna på den nära känslan. Vill du vibe med mig måste du ha känsla. Lyssna noga, lyssna noga. 1, 2, 3, rytmen den pulserar. Kan inte få noga med bara mera. Känner basen pulsera, det vibrerar. Lyssna noga. Ah yeah, yeah det on repeat, then I follow. Yeah, yeah. Bara du och jag, get it on on. Kan aldrig få nog av dig. Vill bara ge mer av mig. Yeah, yeah. Ha, de moves. Side to side, blicka fram. Bring the bass, what? Turn around. Side to side, never done. Dum da da dum da da dum da da na na. 100,000 BPM, jag känner viben. Kicken bankar hårt i bröstet, känner high.